Korn. Tobbe Korn! Det här var en dålig idé. Hallå tillsammans och välkomna till en video där jag och Maria Rockström ska köra lite Cuphead. Så det här är ett brädspel som var väldigt populärt 2017. Men nu, 18 april det här året, 2019, släpptes det på Switch. Och nu har jag det här på Switchen och idag kommer vi spela Cuphead. Och det är allt jag kan säga hörni, så jag tycker vi hoppar in i Cuphead på Switch. Så här är vi i mitt Nintendo Switch. Och jag tycker att vi klickar A. Vet ni vad hörni, jag tycker vi klickar A igen. There we go. Well, Cuphead ain't fun, devil's... All right, hörni, så klicka L och R för att starta. Alright hörni, start. Och den. Alltså det är så 1930 där nere, vad coolt. Egentligen är det släppt 2017, så ja, vem ska jag vara? Blå eller röda? Blå. Here we go hörni, here we go. Nu laddar det, jag ser fram emot det här. Jag har aldrig spelat Cuphead innan. Jag har inte sett på Cuphead. Alltså jag har ju sett bilder såklart. Och så såg jag någon film på det typ 2017. Då kom det fram massor med så här Twitch-streamare som ragear på det. Det var liksom skitpopulärt om. Och jävlar där. Hörrni, vad händer? All right, åh, nu kan vi röra på oss. Hej! Ah, hörrni, det här är som sagt ett rage-spel. Hold down to crouch. Okej. Okay. Om man kan inte klicka B för det. Nej, vad säger jag? Om B för att hoppa. Exit! Hörrni, är ni med på det här? Åh, oh, jag är så nervös. All right, det var tutorialen. Exit. Yes, ni vet redan. Ah, all right. Okej, det här är första banan, hörrni. Let's go! Jag stretchar mina fingrar, hörrni, inför Cuphead. All right, då händer det. Ho! Ho! Ah! All right. Okej. Är senare? Ja. Kom han ifrån? Oh! Okej, jag klarar inte av det här. Tack. Dasha! Dasha! Det går inte att dasha! Hur dashar jag? Så! Alright, gå. Gå bara. Hörrni, det här går inte! Men jag... Hörrni, jag måste verkligen ändra kontrollerna. Det här går inte. Ja, det går! Det går! Så hörni, nu har jag ändrat kontrollerna till vad jag vill ha. Ja, ah, hörni! Okej, nu kör vi hörni. Nu klarar jag det här. Går det att springa på något sätt? Nej, det går inte att springa. Vad fasen? Jag kommer bara fortsätta skjuta hörni. Jag kommer bara fortsätta skjuta. All right. Okej, okay, jag tar pengen hörni. Lätt. Kom upp här. Nice. Det är bara att hålla inne skjut, för jag är ju inte ammo ser ut som, så... Ho! Ho, det där! All right, vi drar bara. Vi drar bara. Kom upp här. Ho! Ho! Hoppa inte! Ho! All right. Ta det lugnt, ta det lugnt. Wow. Oh my god. Vad är timingen? Jag är toppen kvar, jag kan inte bli slagen en gång till! Är det asvårt? Den där lilla jäkeln! Vad gör du? Men va? Hur tar jag den? Vänta. Men jag klickar fel knapp! Rekord. Ett HP. Va? Det här var en dålig idé. Går du att köpa mer HP eller? Vad fasen? Fem är inte nog. Och jag kommer så där långt! Ah! Hoppa över. Ah! Går det att springa eller är det något jag missar? Jag måste missa något hörni. Nej! Eller är jag som suger? Alltså jag vet inte, jag kan bara riktigt inte bestämma mig. Skjut! Går du att dasha uppåt? Nej! Det går inte! Och så dog jag på grund av det. Svampen sköt även när han inte fanns!
Men han var ju död! Hörrni, jag känner det på mig. Det här försöket kommer att gå bra på. Jag kommer äga ut det här. Kolla nu. Hur vet han vart jag är, den där lilla grejen? Han kan se framtiden. Jag kommer alltid hit med ett HP. Den där jäken där borta, den där lila jäken alltså. Kör. Han bara kom därifrån. Kolla. Jag vet hur man gör nu. Hörrni, varför studsar du för? Det är verkligen inte jag som kastar upp och ner den, hörrni. Ja, men det är så lätt när man vet att man kan dasha på marken. Jag blir legit rädd när jag går. Okej. Here we go. Det händer för mycket! Jag spottar över hela skärmen! Vad är du? Han gjorde såna där nutter! Here we are. Jag gjorde det. Jag har inte blivit bra. Nu är jag i 2P. Nu är jag ledsen igen. Oh! Din lilla kotte. Oh! Det är inte ens en kotte, men det, vet ni vad? Det skiter jag i. Jag skiter i pengarna. All right. Mm. Kolla! Hur nära jag är! Akta dig! När de går precis bakom en och bara, tjena det. Om du försöker skjuta på mig, dör jag. Jag hatar när de är bakom mig. Nu har jag 1 HP, nu dör jag. Hejdå, hejdå, vi ses imorgon! Jag har 1 HP. Ah! Ta det lugnt nu, Martin. Va? Ja, det var en blå glid. Du kan ju sträcka dig så når du redan. Men när det är 53 grejer som kommer på, vet man inte vad man ska döda först faktiskt. Let's go. All right. Jag borde inte göra så. Jag borde inte det. Vi har aldrig kommit så här långt innan. Jag har 1 HP. Jag får inte idag. Yes! Jag slutar den här banan i en halvtimme nu. B minus. Yes! För mig känns det som det var sista banan. Men det där är bara första. Oh, vi ska komma dit. Alright. Cutting corners, alright. Let's go. Bana nummer 2. Kommer sitta här i en timme nu. Alright, here we go, honey. Oh, genom ett träd. De går inte att döda. Känns det som. De där är ju bara att gå under, så här. Oh, vad stor! Oh, vad stor! Oh, vad stor! Wow. Wow, wow. Jag hatar getingar. Jag hatar getingar. Och att höra det där så... Hälften! Jag är bäst! Det där var första försöket. Allt vi behöver göra är att ta det lite lugnare. Och när de hoppar, då är det bara att studsa. Eller vad säger jag? När de studsar är det bara att dasha. Det var vad jag försökte säga. Gör så. Hur får jag den där då? Så.
Jag klickade fel knapp. Jag skulle hoppa med jag dashade eller någonting. De är så jädra läskiga, de där getingarna. Så det går inte. All right, here we go. Jag har 2 HP. Här kommer getingarna. Åh, de dör direkt. Ey. Fasen vad dåliga getingar. Jag ska inte säga något. För jag dör av dem. Vad gör han där uppe? Han bara. All right, jag kan inte göra så där. Jag trodde jag kunde hoppa på dem som en plattform. Oh! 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 Just det, de går ju inte att hoppa på, glömde jag bort. Det går ju där som är. Jag vill bara dö för att... Jag är inte mänsklig! Kom här. Oh, det rullar på att bli arg. Åh, nu blir jag arg. Han blockar ju pengen! Han sitter bara. Smooth criminal. Nu är jag här med 1 HP, hörni. Det här är inte bra överhuvudtaget. Men det är värt ett försök medan man väl är här. Jag äger! Vem är du? Du är inte svår! Han dog! Kolla på det här. Ser ni hur MLG jag är, eller? Ni behöver inte ens tänka på det där. För det var ingenting. Så ni, det stod ju in. Missade ni det? Jaha. All right, hörni. Jaha! Jag såg inte den. Ja. Men att tappa 1 liv gör ingenting. Det gör ingenting, hörni. Det gör ingenting. Att tappa 1 till gör mycket. Och att dö gör också mycket. Ja, jag har tappat 1 HP, men det gör ingenting, hörni. För jag är bäst i staden. Nästan som på YouTube-kanalen. Fast där är jag inte bäst ändå, så det gör inget. Men ändå! Snälla du där uppe, skjut inte. Tack. Jag missade den här pengen, jag måste ha den. Tack, så. You wish. Woo! Yo! Here we go. Boom, boom. Plop. Plop. Bloom, blim, boom. Pop. Black. Woo! Etopia. Det är inte bra, men det funkar. Here we go. Right. Ja. Vänta, va? Jag gjorde det.
Jag älskar låten. Right, jag kommer försöka en till bana här. Hörrni, det här är alltså, det här är ett sjukt spel. Yay! Vad är det här? Jaha. Banan är i en buske. Kör vi i en buske eller? Jag är confused. Är det en boss? Wow. Hörrni. Oh! Aj, aj, aj. Jesus Christ! Är det random? Nej, det här kan jag inte då. All right, here we go. Jag tänkte inte på dem! Det kommer komma tillbaka för revansch. Ja, den nere, men kom igen. Det kunde du väl ha sagt innan. Den där jäkeln där uppe tänkte inte jag på. All right. Jordnötter, dog av dem. Okej. Okay. Jag har inget för mig. Right. Oh my god. Woo! God. Nästan alla fem kort. Jag kom väldigt långt. När jag får alla fem kort ska jag klicka X, all right? Wow! Wow! Woohoo! Oh! Oh my god! Nej! Jag hade alla fem kort och jag råkade skjuta! Jesus Christ! Oh! Jag visste inte ens att jag hade alla kort! Oh! Jaha! Jag kan göra saker för ett kort! Ja. Hur nära var jag? Eja makaramba! Nice! Hoppa! Åh, oh, jag dör. Ta mig till Narnialand! Åh! Hur långt kom jag? Jag fattar inte mitt liv. Nej, det gör jag inte. Hörrni, döda mig. Oh my god. Hörrni, jag har bara ett hopp. Oh! What? Jag klickar fel kille! Döda mig, tackar! Fiser han eller? Det var... Hur nära var jag? Jag måste vara så här nära. Han nudde näsan! Döda mig. Han får damp. Hen får damp. Jag borde inte assume gender. Jag kan inte prata svenska. Ah! Fem kort. Han kan ju inte skjuta! Åh, jag är så nära varenda gång! Där.
va? Ursäkta mig! Hur mycket gör det där för han? Oh, jag har en taktik och en halv. Oh my god. Okej, nu kommer den svåra delen. Nu kommer han få damp. Jag visste det. Jag visste det. Men visa vem också som får damp. Det är jag! Jag är så... Nej, jag ger upp snart. Jag spelar in i 2 timmar då nu. Oh! Fel knapp! Men han bara skjuter lite! Han ska ju... Jag hade ju 5 kort. Jag skulle ha vunnit om jag gjorde det. Jag skulle ha vunnit om jag gjorde det. Nu kommer han börja få damp här. Ja, undrar vem som kommer börja få damp? Jo, jag. Nu får han damp, hörni. Jag använde alla mina kort jättefort, vilket inte var så smart. Nej. Oh shit, vad den skakade. Det var... Och mitt hår är freaked up. Ser ni hur jag ser ut? Jag ser ut som en gammal grottmänniska från 2000-talet. Du får damp. Nice. Eller inte nice, men... Det är omöjligt. Det är omöjligt. Alltså, ja. All right. All right, få damp du, få damp. Jag kommer ändå dö. Det gör inget. Alltså det gör inget. Jag bryr mig faktiskt inte längre. Jag bryr mig inte. Jag kan inte ens spela längre. Det är så jädra... Jag fattar inte ens varför jag ens valde att spela. Vad fick jag? B minus, snälla. Det är så jävla skönt att klara en bana. Hörrni? Ja, då går vi väl ner hit då. Okej, så. The Die House. Låter inte så roligt, dödshuset. Men det kommer vi köra i nästa episode av Cuphead. Så tack för att ni kollade på den här videon. Ni fattar inte ont min hals gör efter det här. Jag har aldrig känt den här typen av rage innan. Att jag bara skriker utan att ens tänka på det. Jag vet inte om ni såg jävla fokuserad jag var när jag nästan vann den där bossen. Alltså det var sjukt. Så om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, då får ni gärna lämna en like. Men ni får också skriva i kommentarsfältet om ni vill att jag ska köra mer av det här spelet på min kanal. Så om ni tack för att ni kollade på den här videon, likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi. Tja då.